Tjena allihopa, välkomna till en ny video. Idag så blir det en vlogg, en crossvlogg där vi åker till Ulricehamn. Och det var så att jag blev lite senare än vad jag hade hoppats på nu i början. För hojen, den vill inte starta överhuvudtaget i morse. Den bara klickar när jag tryckte på elstarten, så det lät bara klicka liksom. Det är så att antingen så tror jag det är relät, eller så är det eller startmotorn som är CAS. Så just nu så funkar inte den, så jag behöver rullstart igång hojen. Och en fyrtaktare och rullstartare, ni vet hur det är, ni som har fyrtaktare. Det är fett svårt, så vi får se hur det kommer gå på Ulricehamn. Om jag kraschar eller någonting och hojen dör på banan, då kommer det bli ett rent svärord. Då kommer jag inte få igång den på stället, då kommer jag få rulla upp hojen ifrån banan eller någonting. Och det är inte så roligt. Men det är det vi får göra i alla fall, för jag frågade ju Ulricehamn om, jag mejlade dem och frågade om den här banan var öppen för typ 2 veckor sedan, tror jag frågade, eller en vecka sedan. Och då sa de att nej, den skulle egentligen vara stängd. Och då svarade jag inte på det. Sen 2 timmar senare så skickade de igen. Jag har hittat en person nu som kan öppna banan. Och jag kände bara att nej, bara för att hojen, elstarten inte fungerar, så tänker inte jag skita i chansen att dra dit och köra. Så nu ska vi dit och köra. Så vi är på väg helt enkelt. Och vi blir lite sena som sagt. Jag tänkte att vi kommer dit innan öppning, så att vi kan lasta av allting och få igång skiten tills vi ska köra. Men så blir det inte riktigt fallet. Så just nu så kommer vi vara där 10 minuter efter de öppnar, men det är inte hela världen. Den är öppen i 4 timmar banan. Nej, vänta, 13, 14, 15, 16, 17. Ja, 4 timmar. Perfekt. Så ja, det var det för nu. Nu är vi äntligen framme här vid Ulricehamn. Om många om och men efter så kom vi fram. Ja, bra Sverige. Nu var vi precis på ICA Maxi och vi köpte lite sallad för det är gött. Och nu ska vi dra och anmäla. Ja. Nej, checka in, betala. You name it, du vet, ja, allt det där, nu drar vi. Nu så är vi framme som sagt. Jag har checkat in, eller vad säger man, betalt i alla fall. Jag vet inte om man kan stå här, men det ser ut som att det är parkerat, så jag hoppas det. Och jag slår upp det här tältet nu så att det får lite skugga sen på depån också. För annars kommer man dö. Oj, oj, oj. Vad? Så de här. Så tre. Vi gör matta. Här behöver vi ta den här. Och så ställer du upp den. Oh yes, very good. Ah, naken. Här, vänta. När kan man såga inget? Nu sitter vi här i Ulricehamn. Det är varmt. Det är jättevarmt. Klockan är 22. Vi missar 13.37. Attans bananer. Vart skulle han? Han skulle prata kolla med någon. En sak. Det är varmt. Ja, det är varmt. Den info vi ville komma med. Ja. Det är varmt. Okej, okay. Så här ser det ut här. Bakom de bilarna där. Kör dem, nu kommer han. Skitsamma. Nu så ska jag snart ut. Det är typ det är en halvtimme mellan stora och små kör. Och det är cirka 20 minuter, 15-20 minuter kvar på den stora just nu. Jag kommer lite sent. Men vi får se om, jag tror verkligen inte att elstarten fungerar. Om den fungerar så är det något mirakel. Men annars så får vi springa och rulla hojen här. Och egentligen får man inte köra hojen i depån, så vi får starta den här och så här rulla ut den lite av. Vi får se hur det går. Så nu ska jag bata på mig hjälmen också och handskarna. Och jag tänker så att jag kör med mina Palm Savers. De här under nu i början.
För första körningen är typ alltid stel och nu framförallt så behöver jag känna, lära känna banan lite. Kolla på den och så. Och ja, köra någon mastervarv helt enkelt. Och köra lite saktare. Så nu kommer det inte vara några stora hopp eller så i början. Men sen vet ni, sen brappar vi på. Det här är konstigt. FBS. Oj, oj, oj. Tummen upp på den. Yes, very good. Yes. Ja, han fick igång den i alla fall. Brum, brum. Okej, då kör vi. Jag kan inte prata om vidare. Nu börjar. Men nu drar vi ut och provar i alla fall. På film. Så missar jag bra, men igen. Hallå, missar, missar. Snygg whip. Gör en super sabbe. Första kvart, 20 minuterna körde han. Och det gick väldigt skit skulle jag säga. Oj, nu blåser det mycket, nu får jag prata högre. Det gick väldigt skit skulle jag säga. Några hopp gick bra, men det var mycket, vad ska man säga, mycket mjukare än vad jag trodde. Så framförallt på, i början av ett hopp i en kurva så var det skitsandigt, eller löst. Så det är ashalt, men ja, det gick helt okej ändå faktiskt. Jag satte några hopp, inte många, för jag får aldrig tillräckligt med fart ut i kurvorna och sen kom hoppet direkt efter kurvan. Jag är lite dålig på det där, men det funkar. Det funkar. Hojen dog inte. Det mesta gör det för just nu att jag ska dö mitt ute på banan. Nu ska vi gå ut och kolla vart 85-erna, eller när 85-erna kör, så ska vi kolla vart de kan stå och filma. För de stod bara på ett och samma ställe, visste inte att man kunde gå längre. Vi fick ta sista varvet. Jaså, var såg ni då? Andra sidan. Fast då hann ni inte ens filma mig eller? Jo.
Gör ni det? Ja. Mm. Wow. Hallon. Ja, hallon. Det ska vi inte koncentrera oss på nu. Nej, styret har vett sig. Styret blir lite skadat, men... Se
ser ut i alla fall. Jajamän. Du känner hel i kroppen. Jajamän. Ja. Bara styret som är lite mörbult där. Ja, är nog för den dagen. Ja. Kan man köra ner här och bort eller? Enklaste är banan. Ja, jag behöver rullstartan. Det lät helt sopslut. Det kan du rulla ner och starta. Jag får prova. Nu vet jag att jag har whisky droppen också. Gasen har hängt sig. Styret har krökt sig, så jag behöver ett nytt styre. Jag kan inte köra mer idag. Jag förstod igen. Kör han någon mer då? Eller kanske han åkte... Jag vet. Har jag mustasch eller? Så ut så i kameran. Okej, nu är det så här. Jag hade kört första heatet på typ av 15 minuter. Och med mina palm savers under händerna. Och då blir det mycket tjockare. För jag tänkte att jag sparar på mina valkar nu. Så jag kan köra hårdare senare. Så då körde jag skitmässigt första heat. Och nu tänkte jag, nu gasar jag på mer på detta heatet. Och så kommer jag på ett hopp som är här borta. Där någonstans. Jag ser inte var det pekar, men där borta är det i alla fall. Och så var det en som körde bredvid mig. Och jag märkte att han kappade in på mig innan hoppet, han drog fullgas. Jag bara, jag drar fullgas också, jag vill flyga långt nu. Och så gjorde det, flögla relativt långt, det gick helt okej tror jag. Och sen vet jag inte om det var att jag påbörjade första hoppet, eller andra hoppet menar jag. Eller om det var innan det som jag kraschade, jag minns inte. Men helt plötsligt så bara jag började blubblubbobbla. Det var löst i sanden, jag tror det var det som gjorde det. Jag var alldeles för dålig. Så hojen dök, jag flög på något vänster. Och styret böjde sig. Så, och eftersom att jag behövde rullstarten så var jag tvungen att köra ner. Rullstarta ner och sen köra lite halva varvet på banan, inte riktigt halva. Nej, det kanske är en sjättedel, skitsam. Köra en liten bit på banan i alla fall med snett styre och sen in där på en. Och ja. Så jag kan inte köra mer idag. Jag hann inte ens köra någon riktig runda så att säga. Skittråkigt. Så himla segt. Men ja, och nu sitter jag här svettig och dammig, smutsig. Fick en massa damm på mig. Och värst av allt så tror jag inte ens att de här fick med kraschen. För att de var här borta. Där borta var de och filmade. Och jag kraschade här borta. Men jag fick i alla fall på min kamera fick jag som tur var. Så nu sitter vi här. Jag tänkte att vi filmar de andra så kör lite och hoppar. Det är alltid kul att se. För det är fett ovärt. Fett ovärt att bara dra hem nu. Så vi är här en stund tycker jag. Vi solar, vi kollar på crossträning. Ja, visst är det väl roligt? Ja. Ja, det är så det är nu. Just nu så är det 85-erna, 65-erna som kör. Jag vet inte, 50 kubikar är de också med, jag har ingen aning. Nej, de håller sin egen lilla bana. Jag är inte bra på det här med crossbanor, jag kör en duro. Nu kommer 65an där, han kör till och med fortare än mig. Han är van vid crossbanor och sand alltså. Oj! Kolla, han tar ju till och med de hoppen bättre än vad jag gör. Så nu är det bara hem, köpa nytt styre och ett nytt relä. För det är förmodligen relät som är kast på min hoj. Så jag måste rullstarta den, det är sämst. Vet ni hur svårt det är att rullstarta en fyrtaktare, ni som inte har fyrtaktare eller? Är det torrt på marken så går det inte ens. Jag måste gå ut där det är lite smått gräs nästan.
Nu är vi på väg ifrån banan. Jag tänker vi ska gå, det ser ut som att de har en kiosk här. Jag vet inte om det är en kiosk eller inte, men vi ska se om det finns glass eller något gött att köpa. Och sen så ska vi sitta där lite och chilla. Och sen så tycker jag att vi drar hem. Det var skittråkigt. Jag hade så gärna velat köra här och nu blir det jättemörkt. Eko. Skitsamt. Eko. Jag önskar att jag inte kraschade där så att jag kunde köra så mycket mer. Men jag fick i alla fall cool film. De här fick det inte på film. Men ja, in till depån, checka glass. Baby, vad har hänt nu då? Styret är böjt, tror jag. Prata högre, de hör inte. Men jag vet inte! Det är det som är fel här. Den är för lång. Ja, den är för lång. Ja, det är så. Ja, men här ser ni den här. Jaha, det är det du vet. Den var för lång. Det satt ju skitbra med Karlsson Christi förut. Men nu så råkar jag trycka in det. Så jag kommer behöva ett nytt styre. Jag vet inte vad det kostar. Vad tror du det kostar? Pengar. Oh. Wow! Kolla till och med den här paja. Det här var mina nya Blitzerdonuts också. Så bara pff, på mitten. Mm-hmm. Bonjour! Oh, sen så kan jag inte så mycket mer. Alltså stackars styr. Vill ni veta någon tråkig sak eller? När jag åkte hemifrån så stod mätaren på 141 timmar. 141,2 tror jag. Nu står det på 141,5. Så mycket har jag kört idag. Fy vad roligt. Inte ens en halvtimme. Det var ju tråkigt. Det var rejält tråkigt. Hej då. Men vad ska man säga då? Min merch ska ni ta med. Ni ska ta med Instagram och Snapchat om ni vill. Och så gilla, kommentera och prenumerera. Addos på Instagram. Ni följer på Instagram. Instagram här. Och Addos på Snapchat här. Här, där, här. Ja, prenumerera om ni vill det. Dela, kommentera. Ja. Kommentera att vi är så snygga. Att vi är bäst. Vi är mycket bättre än Alex. Det är mig ni, de ska följa på Instagram, inte er. Nej, jo, oss. Ha ett gött liv. Hej då! Men vad ska man göra då? Gör det bättre själv. Tack så mycket för att du kollade. Checka min merch. Följ mig på Instagram, följ mig på Snapchat. Och gilla, kommentera och prenumerera på kanalen för att inte missa någonting i framtiden. Så ses vi i nästa video. Hej då allihopa!